Vilken ära att avsluta här. Som sagt, vi är tre stycken som håller sig. Så sen är det jävligt och Sandviken. Det är jobbigt att vara här. Vi hade ju Teach Me till Bollnäs för några år sedan. Och det var inte alls så mycket folk, så det är jättekul. Jag tycker det här med att dela med sig, liksom, det är helt fantastiskt. Så alla som har visat saker nu, liksom, så även om det har varit mycket på för lägre åldrar, så känner jag att jag som jobbar på högstadiet kan använda jättemycket av de grejerna. Och jag tänkte först och främst säga så här, att jag jobbar på en skola som heter Granbergsskolan i Bollnäs på högstadiet, matematik och NO. Och det är en skola där alla elever har en varsin dator och jobbar mycket, eller jag jobbar mycket i alla fall med att använda den datorn i undervisningen. Så jag har inga matteböcker utan gör ett eget material där och använder liksom, spelar in filmer med förklaringar och kopplar det till det här materialet. Men det är inte det jag ska prata om nu, för det gjorde jag förra gången. Utan nu tänkte jag prata om något helt annat. Det var som så att jag fick en sån här padda. Jag tänkte att jag måste ju använda den på något vis förutom att surfa och läsa Aftonbladet. Så att, jag var tvungen att liksom lära mig den också lite grann. Och då hittade jag en app som jag såg att fler hade här nu som heter EduCreations. Och jag tänkte att jag skulle bara tipsa om den egentligen. Och då måste jag ju på något vis presentera den med paddan. Och fick jag lära mig den här, heter en Keynote. Va? Och det var också spännande, det gjorde jag igår kväll. Det är alltså en app som är gratis, och det är gott, så ja. Jätteenkelt, så att alla kan använda den så här snabbt. Det är inte alls många funktioner egentligen, utan det är liksom lite olika färger på texter, man kan snabbt lägga in bilder och så vidare. Och så spelar man in en genomgång inför en lektion, eller om man vill flippa och lägga någonting efter lektionen så. Ja, just det. Då kan man plocka bilder från nätet eller man fotar någon uppgift i en bok eller vad man nu har för någonting. Och så kan man skriva in så här uppgiften eller så skriver man med en sån här penna. Va? Det går alldeles utmärkt. Det här finns ju också för datorer, men då är det mycket svårare om man ska sitta och skriva med musen. Då måste man ha någon platta eller någonting du vill. Va? Sen är det bara att köra igång en inspelning. Och så snackar man till under tiden och kan rita och ringa in och stryka under och greja. Jätteenkelt så. Och så är man klar och då skickar man till eleverna om man har en mejllista eller om man nu vill lägga ut det på en klassblogg eller någonting. Och då är det perfekt för elever som inte kanske har varit i skolan av någon anledning, både sjuk eller borta. Kan de kika vad vi gjort. Det går liksom 10 minuter efter en lektion. Så har jag gjort en repris eller någonting på den här genomgången. Det här kan man ha hur många användningsområden som helst egentligen. Nu ska det komma lite grejer här. När jag klickar. Ja, just det. Det skulle komma massa grejer där. Men alltså man kan ju som sagt dela ut det innan en lektion. Eller ta efter en lektion. Skickar det här. Det kan vara som så att elever ringer och lägger hjälp med någonting. Det kan hända när som helst. Och så vill jag skicka en lösning. Istället för att bara skriva någonting och mejla över eller skriva ett sms. Så kan jag liksom göra en liten kort film på det där. Eller koppla till specifika uppgifter. Och då exempelvis som jag jobbar då. Det här är mitt material där exempelvis. Så har jag en uppgift här. Där man kan göra en lösning på. Ett exempel på en lösning på en uppgift. Och det ser ut så här när det är färdigt. Mycket enkelt. Det är ljud nu. Jag ska ha igenom ett antal mål per match under en säsong. Och kikar man här så har man alltså uppradat hur många mål man gjort varje match under den säsongen. Då räknar vi. Hur många matcher gjorde man 0 mål? Det ser ut som en sjuåring att skriva, men det fungerar. Mål. Jättesnyggt. Och på y-axeln så har vi då den här så kallad. Och så sen när man är färdig som sagt så skickar man det här. Eller lägger på en dag. Jättepraktiskt faktiskt. Ja, jag tror det var jättefort.